45 sekunder. Femton. De 11 ekipagen börjar vara samlade vid startplatsen. Vi säger klart för start. Lopp 4, andra avdelningen på V65, Svensk Travsports kallblodsserie. Klart. Ett. Två. Kör. Fältet är iväg här i V65s andra avdelning. Snabbast ut nummer 1, det Viljas Hilda Jens Eriksson. Andra häst nummer 2, Dansmani. Tredje häst loppets knappa favorit nummer 3, Guli Frodo. Fjärde häst samtliga invändigt nummer 5, Förtrollad. Björn Karlsson styr ut loppets knappa favorit nummer 3, Guli Frodo, och sänder framåt på väg att kanske få överta ledningen efter 400 meter ungefär. Vi har fältet med 2200 meter kvar till mål i ledningen nummer 3, Guli Frodo. Vi ska klocka 500 meter på Guli Frodo. Han har öppnat 500 efter 1.35. Fältet med 2 varv kvar till mål i ledningen. I ledningen är det inte alls Guli Frodo. Det är nummer 7, Polar Aurora, som har ledningen. Och inget annat. Ryggledaren nummer 1, det Viljas Hilda. Tredje invändigt nummer 2, Dansmani. Första häst i andra spår, 5, Förtrollad. Andra par utvändigt, där har vi loppets knappa favorit nummer 3, Guli Frodo. Ryggen på Guli Frodo, 11, Guldhagens Leopold. På väg upp till passering 1000 meter för nummer 7, Polar Aurora, efter 1.33,2. Fältet med 1600 meter ungefär kvar till mål. I ledningen alltså 7, Polar Aurora. Ryggledaren 1, det Viljas Hilda. Första häst i andra spår, 5, Förtrollad. Andra par utvändigt, nummer 3, Guli Frodo. På väg framåt ute i tredje spår, nummer 8, Ivars Viking. Tredje par utvändigt, 11, Guldhagens Leopold. Tredje invändigt, nummer 2, Dansmani. Ryggen på Dansmani har vi nummer 6, Lövabos Tori. Vi har då fältet med 1100 meter kvar till mål. Allt jämnt i ledningen. Polar Aurora, ryggledaren, det Viljas Hilda. Ivars Viking har ju jobbat sig upp som första häst i andra spår. Så provar loppets favorit 3, Guli Frodo, via tredje spår. Får med sig nummer 11, Guldhagens Leopold. Invändigt som andra häst nummer 1, det Viljas Hilda. Invändigt som tredje häst nummer 2, Dansmani. Invändigt som 4, nummer 6, Lövabos Tori. Faller bakåt gör nummer 5, Förtrollad. Fältet avslutas invändigt av 9, Bäcksvart, och i andra spår, nu i tredje spår, nummer 10, Guli Bäst. Men med 600 meter kvar till mål så trummar hon på där framme, nummer 7, Polar Aurora. Ryggen har hon nummer 1, det Viljas Hilda, första häst i andra spår. Nummer 3, Guli Frodo, som hela tiden har med sig i ryggen. Nummer 11, Guldhagens Leopold. Jag tror vi koncentrerar oss på de 4 där framme.
I mitten av sista sväng på Lara Aurora i ledningen. Pressar utvändigt nu, gör 3 Guli Frodo. Smyger med där bakom, gör 11 Guldhagens Leopold. Och ryggledaren utan fritt fram för närvarande. Nummer 1 är Vilja Silda. In på upploppet, grepp i andra spår, 3 Guli Frodo. Provar nu via tredje spår, gör 11 Guldhagens Leopold. Sida vid sida, Guli Frodo, Guldhagens Leopold. Litet grepp invändigt, Guli Frodo. Kort bit kvar, det blir 3 Guli Frodo, Björn Karlsson. Segraren är klar i kvällens fjärde lopp, andra avdelningen på V65, och det blev nummer 3 Guli Frodo. Guli Frodo är uppfödd av F. Andersson och handelsbolaget Anderssons hästar. Äger det gör Lars Linderberg från Stockholm. Tränare och körsvän Örnsköldsviks Björn Karlsson. Segertiden på Guli Frodo 32,3. Segerdefilering, vinnare lopp 4, andra avdelningen på V65, Svensk Travsports kallblodserie, nummer 3, Guli Frodo, Björn Karlsson.